Hej allihopa! Välkomna tillbaka till ytterligare ett avsnitt av Dagens Spel i samarbete med snabbare.com. Om vi börjar med det senaste spelet på matchen mellan Växjö Lakers och Linköping Hockeyklubb så hade vi spelat över 5,0 mål till 2,04 gånger pengarna. Oddset droppade fint men matchen slutar 1-4 Linköping så vi får nöja oss med pengarna tillbaka. Men det betyder att vi kan ladda om bössan inför dagens enda SHL-match. Oskarshamn i gästas av Malmö Redhawks och vi behåller fokus kvar i Smålandsskogarna även denna gång. Ett Oskarshamn som jag tycker har stått för en imponerande säsong och har ju presterat bättre än vad jag trodde att de skulle göra. Fanns potential framförallt i forwardsgruppen inför säsongen tycker jag, men även backarna har presterat bättre än vad jag förväntade mig. Så att sammantaget har Oskarshamn gjort en riktigt fin säsong. Det sagt, jag tycker att jag ser tendenser att det här inte riktigt kommer vara hållbart över hela säsongen. Och jag tror att vi kommer se ett Oskarshamn som sakteligen sjunker ner och ner i tabellen. Men Malmö andra sidan är ett lag som knappast har rosat marknaden under hela säsongen. Däremot under december månad tyckte jag att det fanns positiva tendenser. Man började spela bättre hockey. Finns ju mycket potential i den här truppen, inte minst med Carl Söderberg där framme som har varit en motor i det offensiva spelet för Malmö. Tycker också att 2,95 borta mot Oskarshamn, det är lite överdrivet odds faktiskt. Jag tycker snabbare är ett riktigt bra odds här. Ska sägas att kollar man lite underliggande siffror så här så har faktiskt Malmö varit ett lag som ska ha skördat mycket mer poäng den här säsongen och har presterat väldigt bra när det kommer till XG-siffror, against och forward. Det sagt så är inte det alltid att det reflekterar sanningen fullt ut, men jag tycker att Malmö har goda chanser att störa Oskarshamn här. Så 2,95 gånger pengarna hos snabbare.com, det blir mitt spel för dagen. Så syns vi imorgon allihopa.